Kvällens match nummer 4, Simon Gustafsson. Då gör vi oss klara för spel. Kan också nämna det att det finns kaffe och lite annat att köpa på ingången i hallen där uppe. Ja, Håkan står där uppe. Stora applåder, Simon Gustafsson! Ja, Simon. Gjorde du några mål idag? Ett mål gjorde han. Ja, Simon får. Simon får. Ja, bra. Ja. Du, Dalle tjatar man mycket mål. Var han klapprutten alltså? Vår målvakt? Ja. Ja, vi sa det. Vi hade vunnit utan målvakt idag. Ja, det är otroligt. Vi måste nästan se det där. Finns det inspelat någonstans? Säsongen som har gått, vad ser du tillbaka blicka? Vad var bra och vad var inte bra? Det var inte bra att vi inte vann guld här. Det var synd. Det var bra att jag vann ISM.
vann nordiska mästerskapen. Mindre bra att det var lite upp och ner i elitserien, men det hoppas jag ska bli bättre till kommande säsong. Han kan väl få applåder, han är ju vunnit i det som är så roligt. Om vi kollar lite framåt nu då, 2012, hur ser det ut med dina cyklar, motorer, har du skaffat nytt eller vad gör man? Nej, det ser ut lite som förra säsongen faktiskt. Vi har kollat vad som funkade förra året och fokuserat på ett mindre antal motorer och hoppas att det ska funka. Mm. Hur många cyklar har du igång? Tre igång, men jag har 4 stycken som står och det är så att det kniper. Ja, så när du kommer till en match, har du med dig alla 3 cyklarna då eller? Nej, jag brukar med 2. 2 har du med? Om det inte är GP kvar eller sånt här. Mm. En extra också. Får man ha med flera cyklar? Är det 2 regler eller får du ha med 3-4 stycken? Eller? Nej, jag vet inte hur det är. På elitserien tror jag bara man får med 2. Jag vet faktiskt inte hur det funkar, men det är ingen som brukar ha med fler än 2 på elitserien. Nej, nej. Hur kommer du köra år? Du kör i Sverige naturligtvis och sen då? England som förra året i Eastbourne och sen så blir det Polen för Lodz och så blir det ju både elitserien och allsvenskan här i Sverige. Så det blir fullt drag kan man säga? Ja, det blir 4-5 matcher i veckan. Mm. När får vi se Simon i GP? Ja, jag ska kvala i år igen så att vi får hoppas att det blir nästa år. Ja, trevligt, trevligt. De här killarna som står bredvid dig, kör du samma lag någonstans utomlands med någon? Nej, det gör jag inte. Nej. Det är kul med Korpö och jag kör i samma lag i England. Okej, okay, ni kör samma. Ja, precis. Du, om någon frågar dig nu nästa år står här, har ni vunnit guld då? Ja, det är klart. Det är klart, ja. Det är såklart. Mina damer och herrar, Simon Gustafsson! Det var intressant. Det stod i tidningen idag. Har ni läst tidningen om Simon? Har någon läst tidningen? Nej. Har du heller läst? Jo, det var faktiskt ganska intressant. Därför tog jag med den här. Det var en reporter som heter Johan Arvidsson från Erkes Allehanda som frågar ett antal personer. Personer som alltid gör sig tillgänglig för en intervju. Som pratar öppet och ärligt och som förtjänar stor respekt. Det var rubriken. Och det är faktiskt Simon Gustafsson. En av dem här. Han har karisma som få. Han kan bara konkurrera med sin pappa Henka om det. Simon lyser och är ett väldigt tacksamt intervjuobjekt. Det kanske stämmer där. Ja, härligt. Det här måste du läsa naturligtvis. Jag får göra det. Ja, grattis till dig. Tack. Simon Gustafsson. Tack.